Let's go. Yes, mina popcorn och min läskebask är på väg. Unts. Today's contestant is Erik from the arrogant Stockholm and Jus from the humble Gothenburg. Handball är väl fan att ta i om Göteborg. Det kan inte ens jag på. We have two samer or inuits as they like to be called. Yes. Jävligt känsligt. Ja, nu har det genast. Mitzi Pelizzi och Dan Skits. Yes. Han bara skiter ner. Han bara skiter alla för ord. Han skiter ner. Här som skita. För övrigt, jag har min... ja, det är ett bra namn i alla fall. Alltså sen gymnasiet, för när vi alla fick för oss att vi skulle gå runt och kalla varandra våra förnamn första, typ som Seb Skits, Matt Skits och Dan Skits, och det är därifrån det kommer. Jag har, min mail heter även det. Jag har fan fått jobb med den mailen. Så. Fan, sug på den! Overlay-limpan. Jag gillar ändå att du har ett poängen och alltihopa. Det här är ju riktigt snyggt, du. Ja, men nu måste jag bara titta. Jag såg inte det igår. Jag vill bara titta också. Oh, jävlar. Ja, han hade ju världens grafik och allting, va? Ja. Påkostat. Nej, men det här får jag ju inte titta på. Sport. Så, hej. Ja, men du kan ju kolla innan det börjar. Ja, men det jag tittade på hur den såg ut och sen... Ja. Nu har jag sett det. Fan, vi får publik hela fyra. Jag tror Soyboy får jag också. Soldier Boy. Oh, hello there, Soldier Boy. You're a famous YouTuber. What do you think about our Swedish game show? Do you like soundboard? How about this one? You! Alltså jag måste säga vad fantastiskt fint det var att det till och med står på inga grejer. Jag blev så imponerad. Ja, jag försöker. Det är nästan så jag hade behövt någon som håller fram. Det är liksom lite för mycket papper på en person. Jag hade behövt en person bredvid mig här som fixade. Jag så fort vi fick poäng så satt jag och skrev ner hur mycket poäng vi fick i varje omgång. Ja. Jag tänker inte skriva ner. 5, 3, 6, 6, 3, 12. Jag kan lösa det här. Kontrollera att det inte fuskas här. Någon slags Norrlandsbyrån. Jag tror annars att jag har lite... Annars tänker jag att folk i den andra kanalen får väl hoppa in och skrika om jag är fel också. Det låter som en jävligt bra lösning. Klipper man jobba. Ja. Vi väntar 5 minuter bara. Tills mina popcorn är här. Ja, spännande stream. Vi väntar på popcorn. Håll i! Nej, man behöver ju näring. Han är på väg. Jajamän. Det står less than 5 minutes på min Foodora här. Har du sett popcorn på Foodora? Ja. Vart fönstren på Foodora? Ändå, jag bor i en riktig stad. Så det är det sjukaste jag har hört. Men det är väl typ enda rediga staden i Sverige där man kan få liksom annat än lite pizza och thai-mat och sånt på Foodora. Alltså, att ha... Jag kan ju få all typ av mat. Precis. Jag är jag kan jag kan till och med beställa blommor på Foodora om jag vill. Ja, men kan är det när du börjar känna att ni håller på att vinna, Erik? Då kommer blommorna. Nu är han på Råsunda vägen. Oj, vad snabbt det går. Cyklar han eller bilar han? Ops, alla mot alla stöder inte Foodora. Andra eller vänskaste? Vad är det jag beställt? Alltså det läskeblas räcker. Och popcorn. Ja. Det skulle ju räcka att Foodora skickade hit lite popcorn till mig så hade de kunnat stå som sponsor. Alltså. Hade ökat köpvilligheten och köpkraften i den här gruppen gentemot Foodora. Nej. Det känns ändå som en dålig investering för Foodora liksom. Men fast kan Foodora dra sig ut ur Kanada så fort liksom deras arbete får rätt till att starta fack då, och dra sig ut ur Kanada hela landet helt och hållet, då kan de nog stödja med lite popcorn, tror jag.
Oj, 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 nu är vi nära. Nu är popcornen nära. Oj, oj, oj. Popcorn, popcorn. Håll i lillhatten för nu. Kör. Ja, jävlar. Ja. Vi är inte samer. What the shit, man. Liksom, liten asterisk. Vi är inte samer. Vi är, nej, precis. Vi är norrbottningar i Västerbotten. Vi bor längs kusten, punkt. Ja, när det här, alltså samer och icke-samer, det är ju en jävligt känslig fråga vi har förstått uppe i vissa delar, så att alla norr om Dalälven skulle vara samer, det kan bli fel. Han är dum i huvudet och kan inte läsa. Samerna liksom. Ja, precis. Det... De är ju lite förtryckta så att säga. Ja. Jag drog upp streamen här så länge, just nu ser ni bara min hemskärm, men Erik kanske hittar något mer roligt när Erik tror att jag har lite Hamas på min skärm senast. Men... Jag trodde du hade en sån kapska verifiering där, liksom klicka på alla geparder och något sånt. Ja. Klicka på alla bilder när någon håller på att dö. Ja. Nej, just det, det är bara man ska... starta typ något program eller något, eller ladda ner någonting. Klicka på alla bilder med djur. Mm, precis. Ding, ding, ding. Kan vi testa ljudet kanske? Om du spelar upp någonting. Om du får göra då. Ja, för då, det jag fick göra då var jag fick ju, när jag spelade bara själv, då kommer det inte funka. Men det jag fick göra, alltså det jag har kunnat göra annars är att jag spelar upp själva, att jag byter, att jag tar bort fönstret och att jag spelar typ Windows Media Player eller VLC liksom. Ah, ja. Men annars så skulle jag kunna, om du ändå ska sitta där, kan jag skicka det till dig om det skulle funka för dig. Ja, det skulle kunna. Det skötte lite bra igår. Ett jävla MVP Limpan är som tech-supportar både igår och ikväll. Det ja, men eller hur? Typ en öl på Red Lion nästa gång. Ja, ja, absolut. Precis. Det får du lätt. Men äter du salta pinnar? Salta pinnar? Jo, säger jag lite av en sjuk jävel. Vad kan jag säga? Ja. Kom då med Fedora. Alltid kränker det. Nej, jag köpte dem. Jag gick iväg tidigare och köpte dem. Jag alltid kränker det någon. Ja, det här är ju fan, det är psykning på hög nivå. Det vågar. Jag har chips som jag inte äter. Ja, det, där har vi en extra koka. Kolla, nu är det popcorn som har kommit där. Ja, fy fan. Ja, nej, Limpa, du kommer få någon öl framöver. Alltså vi satt ju igår och han skulle hjälpa mig med det här. Min dator hängde sig och det hände inte det som skulle hända när jag klickade på saker. Och, ja. Nej, då blev det svårt. Och jag chockade folk med att säga att jag inte visste vad Twitch var. Typ. Så, ja. Jag var inte så bra på det, kan vi konstatera. Men Erik, har du fått några grejer nu? Kan vi köra igång nu, Erik? Nej, ja. Jag såg en hemmakvällspåse, så att absolut. Ja, är det dags att köra? Får ni alla att ni ser ni alla min skärm? Mm, massa djur. Ja. Oh. Nice. Då ska vi plocka bort djuren. Okej, så här. Gud. Alla mot alla. Ja. Nu tror jag att de flesta av er såg lite grann igår. Men Daniel, du får bara hänga med så förstår du under tiden. Så säger jag vad man ska göra i varje moment. Oftast är det bara att svara på frågor. Mm-hmm. Och då är det så att när... om det är så att Erik och Jo ska börja svara. Då kommer jag flytta dig och Amanda över till kanalen som heter Alla mot alla 2. Okay. Så att ni får sitta där och diskutera och sen plockar jag tillbaka er när det är er tur att svara. Och då får Erik och Jos sitta tysta under tiden. Och samma sak åt andra hållet då. Yes. Mm. Yeah. Mm. Ja. Sen får ni inte heller välja kategorier som man får göra i verkliga programmet. För då måste jag göra typ 10 kategorier som jag får slänga varje gång och det orkar jag inte. Så jag väljer åt er. Ja, tack. Fett. Ja. Ja. Ju mindre spel desto bättre. Ja, det kan ju vara lite läskigt det här första gången man är med i ett så här stort program med till och med en tv-soffa till.
Och då är det ju fint att jag har en vän som förhoppningsvis kan rädda upp er när något inte kan. Det andra som räddade barn i nöd var Nicke och Nilla. Enligt dem själva i alla fall, de kallade sig för barnväktarna. Vi kanske alla är lite för gamla för att ha sett barnväktarna. Men jag undrar vad Nicke och Nillas mamma heter. Nilla kopplas ju ofta ihop med även Piccadilly Circus. Och jag undrar, i vilken stad ligger Piccadilly Circus och vad är Piccadilly Circus? I Sverige så är det ju Cirkus Scott, en väldigt känd cirkus. Några andra kända skott är ju skotten i Sarajevo. Och jag undrar vilket år de inträffade. Och nu får ni se frågorna där. Den får gärna stanna där. Ja. Ja, det ska den göra. Men skulle Jos och Erik, kan ni skriva ner frågorna lite snabbt? Så ska jag flytta ut er till väntrummet så länge. Eller om ni printscreenar. Jag ska bara logga in på min lilla notark här. Men då kan ni få med dem och diskutera lite andra kanalen. Printscreen funkar ju också. Jag körde fischen på hela. Jo, det hade också funkat. Jag är klar i alla fall. Ja, men då kan ni hoppa över till tvåan. Så, då har ni fått äran att börja här. Är det något av det här som ni känner att ni kan? Ja, absolut. Alltså, Nicke och Nillas mamma, menar du då de riktiga personerna bakom Nicke och Nilla eller rollen? Precis. Nilla? Ja. Nej, de riktiga personerna. Ja, just det. Är du med på det då, Daniel, att det är Kristina Skolin som är Nilla Wahlgren och Nicke? Jag har ingen aning, men nej, jag tror på dig. Det är Kristina Skolin. Ja. Piccadilly Circus ligger i London. Precis. Men är det en korsning, va? Är det en korsning? Eller, ja, jag vet inte, jag tänker på att det kan vara någon marknad, men det kanske är en korsning. Men alltså, det är ju typ bara en korsning. Det är ju som en mikroversion av Times Square. Alltså, det är ju någon sån neon, men det är ju typ, det är också en tunnelbanestation. Men jag funderar på om det är själva korsningen eller rondell. Är det en rondell? Eller torg? Kan det vara något sånt? Så jag har jag varit inte där, men det var jävligt länge sedan. Ja. Jag skulle säga att det är någon sorts, alltså, korsning eller rondell. Bilmötes Tjohoppsanplats. Mm. Ja, har ni något svar? Bilmötes Tjohoppsanplats vet jag inte riktigt om det. Nej, okej. Men i sådana fall så skulle jag, ska vi säga rondell? Ja, men det kan vi väl göra. Det, jag tror på dig. Då säger vi rondell. Skotten i Sarajevo där, är det något ni har talat om? Och när det kan ha varit? Ja, men de startade första världskriget. 1914. Vilket år var det, Daniel? Så är det 1914? Yes. Då säger vi 1914. Ja, men nej, då flyttar jag tillbaka de andra där så får ni vara tysta och bara lyssna på dem en stund. Jajamän. Hallå boys, nu är ni tillbaka med oss här. Tja. Hej, kommer ni fram till något? Den som jag tror vi tvekar på är nummer ett. Men nummer två och tre kan vi börja med kanske. Ja, nummer tre, skotten Sarajevo. Det är väl juni 1914 som Frans Ferdinand sköts ihjäl. Månad behöver jag inte ha, utan vi kör på ett, År. Kör på ett år. Mm. Just det, och så blev det dålig stämning sen. Piccadilly Circus, det ligger ju i London och det är väl en rondell med, som Erik mycket förtjänstfullt påpekar, med Lord Nelson i, som står och är staty. Det kanske också är lite extra info som jag inte var, det vet jag faktiskt inte. Men okej, okay. Men den här mamman då, då vill jag ju säga att det är ju den riktiga mamman, alltså som inte som precis, Pernilla Wahlgrens morsa. Precis. Ja, och där är ju så här, vad fan är det? För hon är ju, har jag för mig, skådis. Har du något bra, Erik? Annars har jag en snygg lager. Nej, jag har ingenting. Säg din. Jag har för mig att hon heter Kristina.
Jag tror inte det är Wahlgren, jag tror att det är farsans namn. Men jag kan inte komma på vad hon heter i efternamn. Jag tror att det är Kristina någonting någonting. Eller om det är Wahlgren kommer från någon annanstans. Ja, jag kommer ju behöva ett efternamn där tyvärr. Har Erik något efternamn som du känner passar på en Kristina? Delin. Vad sa du? Delin, jag vet inte. Jag hittar på. Mm, Kristina Delin sa ni. Bra, då ska vi gå igenom här. Då har vi faktiskt ett lag som har fått full pott. Ska jag börja med här. Mm. För att mamma, ni var så sjukt nära nu. För hon heter Kristina Skolin. Skit, ah. Åh, fan. Så det var riktigt snyggt ändå. Aj, aj, aj. Och det är så att jag blir lite impad av att ni har rätt. Att det är faktiskt i juni 1914. Men andra laget svarar också 1914. Eller nej, vad säger jag? Förlåt, ni har alla rätt utom ett båda lagen. För det är inte rondell, det är torg. Det är båda torg. Lagen svarade rondell. Men det går ju en rondell runt torget. Ja, men det är fortfarande torget som heter det. Och det andra laget har också svarat rondell. Så att poängmässigt så behöver vi inte slåss om det. Kan vi väl komma överens om. Okej då. Så poängställningen är nu... Poängställningen är 3 poäng till Umeå och 2 poäng till storstan. Men jag la upp till 2 storstäder. 3 poäng till Umeå, 2 till storstan. Ja. Yeah. Okay. Då kommer vi in till en del här. Som är ett avsnitt som heter Leve den jäveln. Då har jag bilder på 6 stycken personer här. Och det enda jag vill veta om de egentligen är om de lever eller inte. Den första personen ni ser är Alex Van Halen från bandet Van Halen. Sen har vi Daniel Rickardsson, svensk längdåkare. Vi har Karl Lagerfeld, en tysk-fransk modeskapare. Vi har Michael J. Fox, skådespelare från Spin City och Tillbaka till framtiden. Vi har Per Ragnar som kanske är mest känd som att han spelade pastor Sten Frisk i Tre Kronor. Sen har vi sångaren, gitarristen och låtskrivaren Chuck Berry. Och eftersom att stolpan ligger under lite nu så får ni lite mer tid att tänka. Så vill någon av er ta en printscreen här? Eller skriva ner vilka det är? Jag tog en printscreen. Perfekt, då flyttar jag ut det här. Topp. Så. Ja. Yeah. Yes. Är det här något ni känner till? Ish, tror det. Ja, alltså det här. Det här, Daniel. Nu är du. Ja, men det precis. Lever den jävla jäveln. Lever den jäveln. Alltså, jag känner väl så här. Antingen lever Karl Lagerfeld eller så dog han nyss. Jag tror att, jag vet inte, jag undrar, jag tror inte Karl Lagerfeld är död. Nej, jag tror inte heller det. Nej, du säger att Karl Lagerfeld lever i alla fall. Jajamän. Det tycker jag. Chuck Berry är död i alla fall. Michael J. Fox lever. Alex Van Halen. Är de inte bröder i Van Halen? Så jag tror att det där är en fälla. Ja, det är bröder, va? Eller jag vet. Här sitter jag och låtsas kunna. Nej, men precis. Jag tror. Åh gud. Jag gissar att Alex lever. Och ja, Eddie är död. Absolut. Ja. Längdåkaren och den där vad var han hette? Ja, vad hette han? Säg. Daniel Rickardsson. Oh, gud. Ja, nej, det är så. This is a demo. This is a demo. Den där dräkten är inte så gammal för att Vattenfalls-loggan är den nya varianten. Så jag skulle säga att han lever. vi säger det. Vi säger det. Och sen annars är han nydöd. Ja, precis. Alltså, även om han är nydöd då, så han död det här. Det är ja, det är jävliga. Men jag känns som att det känns både som att man nyss hörde om någon längdåkare som dog, men också som att jag kan lika gärna ha drömt det. Men det dog ju en jävel, eller? Den där jäveln i frågan. Ja. Men säg att han lever då. Han ser ju pigg och pigulant ut, eller? Ja, precis. Och Per Ragnar, vad är det han hette?
Han heter Per Ragnar, ja. Per Ragnar, precis. Stenfrisk, ja. Han är fruktansvärd i Tre Kronor. Ja, alltså eftersom att han heter... Eftersom att han heter Sten Frisk och det är 2020 så tror jag att han är död. För att det är liksom någon sorts poetisk ironi i det. Ja men exakt, det känns som att han... Säga, han dog ju definitivt i Tre Kronor eftersom att han sprängde hela skiten. Men eller hur, visst var det han? Ja, det var han. Ja, men han kändes uråldrig redan då. Tror jag. Mm. Så jag tror, ska vi säga att han är död, Daniel? Ja, jag tycker han är död. Ja, det är min åsikt att han är död. då har ni att Per Ragnar och Chuck Berry är döda, de andra lever. Ja. Stämmer det? Ja, precis. Ja. Okej, okay. Men då slänger jag tillbaka boysen här. Yes. Det är nu. Vad sa du nu? Nu kastar jag tillbaka er in här. Ja, jag måste bara fråga här, Erik. Vad sa du? Half Ice Tea och half... Någonting de kallar tropical. Det är nästan en liksom vinflaska i sight på den här burken. Ja, okay. Det men nu är ni med och spelar här istället. Var det så lätt att ni har kommit in på annat? Alltså det är ju knepigt. Men vi tror att vi är jävligt bra på det här. Så att det är väl vårt övermod eller vårt stora intresse för IST som spelar. Kan också bara vara att mitt huvud vandrade iväg. Men, ja, vad säger ni då? Van Halen, han är väl, han har gått till Cellar Jaktmarker, va? Han har klotat, säger vi. Ja. Sen säger vi att Längdjan lever, Karl Lagerfeld har klotat, Michael J. Fox lever. Skakar. Vad sa vi om han? När han Per Ragnar, han tror vi lever. Tanterna på äldreboendet skvallrar om honom fortfarande i alla fall. Och det låter som att de har inte pratat om att han dör. Så vi tror att han lever. Och Chuck Berry är död som fan. Ja. Alltså gamlingar är så bra på att skvallra. Så att hade han varit död tror jag att jag hade hört det. Så ni har tagit död på Halen, Lagerfeld och Chuck Berry nu? Ja. Låser vi det och de andra lever? Det är drömmen. Ja. Vi hoppas ju på det. Ja. Då ska vi se här. Halen, då är det ju så att det var lite som Daniel var inne på det, att det kan vara en liten fuling. För att Alex Van Halen lever ju. Eddie Van Halen, hans bror däremot, gick ju bort det här året, tror jag det var. Och det var ju det jag tänkte att folk skulle... Skitsoppet. Ja. Bajs. Men Daniel Rickardsson, det var ju någon... Det var ju någon slags olycka där för ett tag sedan som hans vän gick bort. Han blev lätt skadad, men det var inte mer än så. Han var igång och tävla igen med Vattenfalls nya logga som Mitt Beauty hade koll på. Karl Lagerfeld var ganska stort där när han gick bort. Att det var många. Fan! Ja, Michael J. Fox lever. Och som Jos kan vara den enda svensken förutom alla på äldreboenden har koll på, så lever han. Och Chuck Berry har gått bort. Så att det blir 1, 2, 3, 4, 5 poäng till Erik och Jos som nu är uppe i 7 poäng. Och det blir 1, 2, 4 poäng till Jos som nu också är uppe i 7 poäng. Så det är väldigt spännande. Oj, oj, oj. Rafflande för fasen. Och nu går vi över till en annan del som kan ge hela 4 poäng. Mm. Där jag undrar lite hur bra ni är på ordspråk. Oj. Och då har jag skrivit början här på några ordspråk. Och jag vill egentligen bara veta fortsättningen på ordspråken. Så de ordspråken som börjar med en svala. Ett börjar med Gud tar. Tredje, man saknar inte kon. Fjärde, tala inte med en dåre om en sten. Missy Pleasy och Daniel, vill ni printscreena eller skriva upp det någonstans? Så kan jag få lite ut det sen. Vänta, jag har 2 sekunder som jag skrivit. Ja, precis. Jag har printat. Mm, men Erik Rus, ni ska få vara kvar och svara först. Vad fan. Jag tror jag kan de här. Får du slå mig Erik i ansiktet om jag har fel? Bra, då flyttar jag er nu. Jajamän. Yes. Det kändes ju, det kunde du väldigt snabbt i oss.
En svala gör inte en sommar. Den är jag säker på. Mm. Och Gud tar de bästa först. Vad säger du om det här, Erik? Låter det rimligt? Jag kör hårt. Tala inte med en dåre med sten om du inte vill ha den i ansiktet. Eller i huvudet. Eller inte får den kastad på dig. Jag har hört många varianter av det. Jag vet inte vilken den extremt sanna är. Jag tror det är, ja, om du inte vill ha den i huvudet så ska du inte snacka med honom om sten. Man saknar inte kon. Här är den knepiga. Jag tror det har att göra med typ för en laggårdsdörr är öppen eller för en stängslet är trasigt. Man saknar inte kon för en laggården är tom typ. Nej! Ja! Man saknar inte kon för en båset är tomt. Så är det. Okej. Okay. Så är det. Mm. Jag köper det. Du köper allt rakt av? Ja. Ja, då flyttar vi tillbaka den andra. Så, Jos hade ett väldigt fyra, väldigt snabba svar där. Ja, tydligen. Ja, jävlar. Ja. Hur går det för er då? Ja, nej men... Ja, jo. Ja, men vi tror att vi har någonting i alla fall. Mm. Mm. Första ja, i alla fall. Mm. En svala gör ingen sommar. Mm. Och sen är det den där man saknar inte kon. Det man saknar inte kon för en båset är tomt. Mm. Sen så tänkte vi vara lite enkla på Gud tar. Utan så säger vi Gud tar och Gud ger. Mm. Sen är stenen. Vad säger vi Daniel? Ja, ja alltså jag har ingen aning. Talar inte med en dåre om en sten. Frisk. Ja, sten ja. Om en sten frisk. Absolut, vi kör på det. Vad börjar jag säga det? Ja. Ja. Vad grymma ni var på det här. Den första är då en svala gör ingen sommar. Den andra är, det man kan säkert säga som du säger också Jos. Att Gud tar de bästa först. Det har jag sjungit till lite låtar med mera. Men ordspråket går faktiskt Gud tar och Gud ger. Mm. Jag har... snabbt googlat på om ditt ett ordspråk också, men jag hittar inte det, så då blev det inte så nu. Däremot, man saknar inte kon för en båset är tomt har jag fått från båda lagen. Och det sista vi också fått ett rätt svar på. Tala inte med en dåre om en sten om du inte vill ha den i huvudet. Så vi har 3 poäng för vardera lag, så då är båda lagen uppe i 10 poäng. Yes. Ni nice. Håller det intressant fortfarande. Väldigt spännande. Men jag tycker vi kan börja mynta tala inte med en dåre om en stenfrisk. Ja men precis. Det har någonting. Det kan de ju börja säga på äldreboendet när de skvallrar om. Exakt. Oh ja. Jag ska tant Asta tala inte med en dåre om en stenfrisk. Om en stenfrisk. Nej. Jag vill själv höra om stenfrisk sen också då, Jos. Det är bra. Du som blir dålen. Nu får vi se här om du kan kallas för det. För nu har vi kommit fram till något som jag kallar för. Eller som kallas för. Idiotfrågan. Mm. Nej, den och då är det en fråga som jag anser var så pass lätt att ni borde kunna det. Oh, nej. Ångest. Ja. Det här är ju det man och nu tycker jag. Det, jag har dragit av 3 poäng förut. Men jag ändrar mig lite och drar av 2 poäng om man har fel på idiotfrågan. Det är 2 poäng som på spel. Ni kan inte vinna dem. Ni kan bara bli av med dem. Mm. Jag är buck. Och den första frågan. Jag kommer flytta bort Umeå till andra rummet sen. Den första frågan är. Vad heter sälens barn? Ja, det kan jag. Så, vad heter sälens barn då? Kutar. Sälkutar. Ja. Då flyttar vi tillbaka med andra sätt. Ja. Så, känner ni att ni vet vad sälens barn heter? Ja, det är sälkut. Kut. Ja, vad fint. Då var det ingen som blev en idiot i den här omgången. Men jag har ju också en idiotfråga till. Som kanske är lite svårare. Jag skulle vilja att ni säger i ordning... De 3 planeterna närmast solen. Den som är närmast solen säger ni först. Sen andra och sen tredje. Så då flyttar jag ut. Erik och Jos.
Ja, jag ska ta bort dem först. Så. Ja. Kan du den här, Daniel? Jag vet att Merkurius ligger väl närmast solen. Merkurius, Venus, jorden. Mars, Saturnus, Uranus, Saturnus, Pluto. Jo, det här sitter. Ah, okej. Okay. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Merkurius, Venus, jorden. Yes. Ja. Snyggt. Då flyttar jag tillbaka dem. De lät inte riktigt lika självsäkra där. Alltså. Få se. Tja. Så. Ja, här rabblades det planeter. Den planeten vi bor på, vill du ha den på, kan vi kalla den för jorden? Eller blir det avdrag då? Det går jättebra. Ja, då har vi ju Merkurius, Venus och jorden. Från och närmst och utåt. Ja, där har vi ju rätt svar från båda burarna. Som man ska kalla det för. Men sluta plus, ha rätt. Plus poäng till Amanda som rabblade typ alla planeter i ordning. Det var till och med alla. Fast Pluto är väl inte en planet längre. Så att jag måste uppdatera min lilla lista. Ja, NASA säger väl att det inte är det i alla fall. Förtryck av staterna. Jag får snacka med NASA eller ändra mig. Ja, snyggt var det i alla fall. Nu ska vi se. Går vi tillbaka till vanliga frågor? Och jag tänker att vi om en liten stund får se hur bra vinnare, då bra eller dåliga vinnare ni är. Och är man en dålig förlorare så kan man ju bli lite sur och göra saker som man sen ångrar. Det gjorde en känd tennisspelare i US Open i år som fick hen diskad. Vem är spelaren och vad gjorde hen? Tennis är en ganska svår sport för amatörer. En annan sport eller fritidssyssla som är lite lättare och blivit ganska populär senaste åren är ju paddel. Och en aktivitet där man använder paddel är ju SUP, alltså SUP. Och vad står det för? SUP uttalas ju även SUP. Så därför har jag, ber om ursäkt för mitt dåliga arbete i Paint, tagit bort namnet på 4 stycken snapsar. Och jag vill veta vilka snapsar det här är. Har du en bild på det här som man kan printscreena också? Ja, tack. Ja. Så, och eftersom att det fortfarande är jämnt emellan er så börjar jag Amanda och Daniel lite extra tid. Flytta bort dem om man får bort lite lika mycket. Har ni printscreenat? Jo. Yes. Ja. Ska vi, Erik, jag tänker att du är en jävel på snapsarna, va? Jag tror jag kan dem. Ja, jag tänker för att den första där med rött band, det är väl OP Aquavit. Det är OP. Tänker. Ja, för jag har någon flaska här borta. Jag tänkte att jag skulle ta min OP. Tredje är Hallandsfläder. Jag vill säga att jag vill ha fullständiga namn på alla. OP Anderssons Aquavit. Mm. Precis. Hallandsfläder. Nästa är, det är den jag är, för den heter något... Den har lite så pomerans smak ungefär. Ja, inte det Skåne Aquavit. Nej. Nej, det är en annan, ja. Ja. Den sista är Renat, den tredje är Hallandsfläder. Mm. Första är Open som Aquavit och den. Men det heter något så här, typ. Jag kan de andra frågorna. Kan vi komma tillbaka till den här om vi drar de andra först? Absolut. Absolut. Den diskade tennisspelaren, det är väl med risk för feluttal efternamnet. Förlåt, vad sa du? Djokovic. Ja, Novak Djokovic. Ja. Som inte betalade han, sig. Han blev sur och så slog han en boll som träffade en kvinnlig bollkalle i, ja, inte Adamsäpplet då, men i halsen. Så hon tappade luften. Så får man inte göra. Nej. SUP står för stand-up paddleboard, eller om man skulle vara riktigt obstinat stand-up paddle, men jag tror man brukar säga stand-up paddleboard. Det kan vara kanske kul, men också den töntigaste av alla sporter som finns. Den heter något på B, den här andra snapsjäveln. Det är ju inte bäska droppar, va? Nej, det är det inte. Nej, för den har man ju druckit för mycket. Den smakar pomerans, alltså. Åh! Fan, det här har man ju druckit. Eller något på ö. Fan.
Men kan inte det vara... Är det inte Petronella? Nej. Nej. Den heter typ så här något slottslikt, har jag för mig. Ja, nu vill jag ju ha ett svar snart. Ja, har du något bra att gissa? Det är bättre att ni gissar någonting än att ni inte gissar allt. Bjärsö. Bjärsö? Mm. Du är säker på att, jag tror fan att det är Skånakvavit. Är du säker på att det inte är det? Nej, jag säger det då. För den har, den har ju en rödgul fjong där uppe. Ni kör på. Vi säger Skånakvavit istället. Okej, då flyttar tillbaka de andra. Hello Umeå, nu är ni med oss här igen. Hej. Jajamän. Jaha, ja. Vi har alltså svar nu också. Det hade jag jättegärna tagit ett svar. Ja, okej. Okay. Tennisspelaren, vi har ingen aning. Men det tänker att den kanske blev diskad på grund av någon typ av obscent språk. Mm-hmm. Sen står SUP för stand up paddle. Mm. Lapsarna säger vi från höger mot vänster. O.P. Andersson. Mm. Sen Skåne akvavit. Mm. Fläder. Tror jag den bara heter. Och sista. Typ renat. Synd. Alltså, snaps är ju svinäckligt. Men jag har ingen koll på det här. Nej. Det är, jag håller ju verkligen med att det är äckligt. Mm. Mm. Men är ni nöjda så? Oh. Ja. Vad står de på SUP? Stand up paddle. Okej. Okay. Mm. Ja. Då ska vi se här. Det mest. Den första, då har vi Djokovic som då blev upprörd och slog iväg en boll som lyckades träffa en av, ja nu var det inte bollkalle men linjedomarna. Men så noga är jag inte att ni inte rätt, för den träffade rakt på halsen och hon fick då lite svårt att fick andnöd eller tappade luften. Och så får man inte göra. Så då blev han diskad från hela US Open. Sen har vi stand-up paddle från båda lagen. Första snapsen är O.P. Andersson. Och den andra så kan ju Erik vara lite glad att han lyssnade på Jos där i det sista. För det är Skåne akvavit. Yes! Sen har vi Hallands fläder. Hans jävel. Fläder. Det sa jag. Det räcker tyvärr inte bara. Ja, ni sa det. Det andra laget sa bara fläder. Men vissa skåna. Och sen har vi inte renat, utan vi har, nu har jag själv lyckats lägga bort det pappret som jag har kört här. Jag hittade den. Nyköpings brännvin. Nyköping heter det, ja. Tack. Jag visste att det var brännvin när jag kom på mig. Nej, men jag var tvungen att ta reda på det medan de svarade. Så. Jag förstår. Bra. Så det var Nyköping brännvin, så den hade ni inte. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5 poäng till Erik och Jos. Och vi har 1, 2, 3 poäng till laget. Mm. Ja. Nåjo. 13. Ja, men vi är inte klara där bara för att. Ja, men vi är inte klara där bara för att det råkar vara klart nu på min stream här. Utan nu. Hoppas jag på lite hjälp här från Limpan. De ska spela upp ett musikklipp. Eller om jag kan testa. Jag kan testa om ni kan höra något från mig idag annars. Det är bara bilder på dig och en geopard eller? Ja det är det. De ser jävligt chill ut. Någon liten bambian också. Bambian. Och så en snäck. Jag kommer inte på vad de heter. Ramen ni håller i handen.
Ja, det är en är det en nätpyton ni står och håller? Ja, det är alternativt namn, Murders by Girder. Det där var de är så jävla griniga. Alltså. Nätpyton. Ja, den har också, den är lite griniga. Stor här för att det ligger en antilopbebis här i magen på den. Ah. Ja, nu ska vi se. Limpan, tror du att du skulle kunna hjälpa till att spela på ett klipp här? Dra igång då. Så får vi se om det hörs. Då är det så här att det här klippet är 4 olika låtar som vi har satt ihop. Och jag vill ju veta vad alla 4 låtarna heter. Jag skiter i vem som sjunger eller vilket band sådär. Jag vill bara veta fullständiga rätta namnet på låtarna. Mm-hmm. Yes, då ja. Kommer här. Så är ni redo? Ja. Yes. Ja. Yeah. This is a demo. Gentle audio mix. Thank you. Ja, då gör vi så att de som får lite extra tid på sig är ju Miss PC och Daniel, så jag flyttar ut er. De jag hörde, Erik, det är The Boys Are Back av Thin Lizzy. Boys Are Back in Town heter ju The Boys Are Back. Ja, och sen var det Party Rock Anthem. Ja, precis. Jag hörde inget annat, ärligt talat. Nej, det var mycket gegg. Ska man gissa på något? Jag tyckte det lät som något som skulle kunna vara liksom Kajsa Stina Åkerström, singer-songwriter till operettigt, lite skirt sådär. Jag är ledsen i snyggt upplyst dansk designhus musik, men jag har fan ingen gissning på vad det skulle vara. Nej. Det går inte att lyssna igen. Så det är, Nej. Det blir dem. Ja, ah, nu kör vi på det. Lite tillbaka med andra. Så, men ni är tillbaka med oss här. Var det några låtar ni hörde? Låtar är överdrivet. Ja, precis. Verkligen. Och så måste vi vara in i någon sorts avgrund av ångest. Ja, verkligen. Vi hörde The Boys Are Back in Town. Punkt. Ja, det var fan det vi hörde. Sen hörde man ju saker som man bara, ah, det där är kände ju det. Igen. Men, ja, men så här, jag hörde inte nog mycket för att fatta någonting. Nej. Så vi lägger oss på Back in Town. Ja, och sen är det inte lätt heller att komma ihåg, alltså spela vidare på det här klippet i huvudet när det kommer någonting annat som bara attackerar en samtidigt. Ja, verkligen. Och det var som så fort man hörde att det var The Boys Are Back in Town, då var det som att det var det enda man hörde. Helt och hållet. Mm. Och då kunde jag inte fokusera på resten. Så vi nöjer oss där helt enkelt. Ja. Och då är det ju så här att tyvärr heter ju inte låten The Boys Are Back in Town. Det heter ju Jota, The Boys Are Back. Aha, ja. Den laget hörde även Party Rock Anthem som stämmer. Två låtar ni inte hörde eller kanske hörde små delar av är ju Unbreak My Heart och The One That I Want. You're The One That I Want från Grease. Som ni kanske uppfattar en liten del av så. Mm. Så det är 2 poäng till boysen. Och tyvärr inga poäng till just nu. Nej. Men vi har ju den sista delen kvar där man kan tjäna mest poäng. Så jag vill bara säga att innan det här så har vi 13 poäng till Umeå och vi har 17 poäng till Erik och Jus. Men nu kommer vi till en del som heter Under Pressure. Där ni kommer att få flera olika. Förra gången så tävlade de i att de fick se loggor och skulle säga vilken logga det var. Och för varje rätt svar får man 1 poäng. Jag är filmcitat.
kända filmcitat och jag vill veta vilken film de är ifrån. Och det är bara en av er som får svara. Så ni får välja ut vem i laget som svarar på den här. Vill du ta den? Om du inte vill kan jag göra det. Det är vilket som för mig. Ja. Vad tror du? Men då, drar jag nolla här på det. Jag flyttar över Amanda och Daniel då så länge så får ni överlägga en andra kanalen. Yes. Kommer du läsa upp dem eller visa upp dem eller hur? Jag kommer läsa upp dem. Check. Så jag kan ju det... sluta dela min skärm här. Så. Så jag kommer läsa upp dem och du kan säga pass. Det är inget minus för att man säger pass. Utan då får du bara höra nästa citat. Helt enkelt. Just det. Mm. Är det en minut jag har på mig eller hur funkar det här? En minut jag har på dig. Du säger till när du är redo. Ja men kör på. Jag vill veta filmen. Och just det, är det så att det till exempel är Rambo 2 så behöver du inte säga nummer 2. Du kan ju bara säga Rambo. Så det, är det någonting som förekommer i fler filmer till exempel så är det bara att säga namnet. Serien liksom. Mm, precis. Ja, då kör jag nu. Frankly, my dear, I don't give a damn. Kan jag göra det här? Pass. Kan jag säga pass? Pass. Here's looking at you, kid. Fuck, jag känner igen den med. Det är... det är Humphrey Bogart som säger det. Casablanca! Ja, yeah, då har vi Go ahead, make my day. Fiction, nej. Det är... Sudden Impact. Sudden Impact. Då, och det är jag Klintan, är döden. Jag är döden, det sjunde inseglet. You talking to me? Det är... Och där är tiden ute. Fuck, ja. Det är helvete. Taxi Driver det va? Det kan det vara. Rent. Erik nickar. Men jag flyttar in de andra. Helvete, här skulle Erik gjort, tror jag. Så, jag har ni kommit överens? Samma, bara olika. Ja. Det är jag som ska göra det. Ja. Och då går det till så att jag kommer att läsa upp filmcitaten och jag vill veta vilken film det är ifrån. Och är det så att det till exempel är ett citat från Rambo 2 så behöver du inte säga Rambo 2, det räcker att säga Rambo, så jag behöver bara veta serien i så fall. Liksom. Okej. Okay. Mm. Och du kan säga pass. Det blir inget minus för att säga pass, utan då får du bara nästa citat. Mm. Ja, då kör vi nu. Frankly, my dear, I don't give a damn. Pass. Here's looking at you, kid. Pass, fan, skitsjävel. Go ahead, make my day. Nej, alltså pass. Jag är döden. Ja, sjunde inseglet. You talking to me? Pass. I love the smell of napalm in the morning. Precis. Ja, men skitsamma. Pass. Jag har närt en kommunist vid min barm. Ja, Carl Bertil Jonssons julafton. Rosebud. Mm, exakt. Fan. Pass. I'll never let go, Jack. Ja, Titanic. Ja, och där tog tiden slut. Så. Sista, helvete. Ja, då kan jag säga att den första då, Frankly, my dear, I don't give a damn, är från Borta med vinden. Mm-hmm. Here's looking at you, kid, Casablanca. Go ahead, make my day. Yes, Sudden Impact. Sen har vi Jag är döden, som ni båda tog då. Är ju sjunde inseglet. You're talking to me, som jo stod lite för sent, där är Taxi Driver. I love the smell of napalm in the morning. Apocalypse Now. Vad säger som
Vad säger jag? Jag nätter kommunister med bara nej såklart på Bertil Jonssons julafton. Rosebud är Citizen Kane. Eller En sensation som den heter på svenska. Va? Ja. Va? Heter den det på svenska? Ja, det gör den. Vad fan? Ja, men det är samma som Princess Bride heter ju Bleka dödens minut på svenska. Det är min favorit är ju The World's Fastest Indian heter ju, vad fan är det? Citronträd och motorolja på svenska. Precis. Sen har vi I'll Never Let Go Jack A. och Titanic. Så ni har fått 3 poäng var på den här. Så då slutar vi den här omgången med 20 poäng till Erik och Jos och 16 poäng till Amanda Daniel. Och snyggt jobbat allihopa. Sjukt bra. Ja, tack för en god match. Man of War Kills. Ja, väl spelat hörni. Jajamän. Det var roligt. Ja, det var det. Fan, det var bra. Jag skulle ha tagit filmerna. Det var lätt att stå där och liksom så jag kom på mig själv med att nu har gått 10 sekunder här innan jag passade liksom, eller sa något. Jag ska nog bara snurra. Men det hände ju riktiga alla mot alla också. Typ förutom för vad heter han Erik Haag och Lotta Lundgren. Ja, precis. Han säger alltid ja men typ det här och så är det helt rätt varje jävla gång. som skön grej typ. Det är så märkligt att han är bror med Kalle Skari. Det är två stycken som har tagit den. Det är ju några som har kallat sig nu att de ska vara Lotta Lundgren och Erik Haag här. Vilka är det? Nu ska vi se här, det var någon som kallade sig Lotta Lundgren och letade efter Erik Haag. Det var väl Knister, den jävla. Nej, det känns som att det var Sark som kom in och sa att han kunde vara Erik Haag. Jag minns inte riktigt här. Det var så långt tillbaka. Jag hade lite scoreboard här så jag liksom kunde hänga med i realtid hur poängen låg trots min gärna. Snärran frågade vem är Erik Haag? Ja, precis. Hon skrev att jag är Lotta Lundgren. Så det är väl det är där någonstans då som vi får förvänta oss. Vänta, jag måste bara leta. Vilka är kvar i gruppen? Det är, vad sa du, vilka är kvar? Det är Limpan som ska vara Erik Haag. Oj, oj, oj. Vad är det med det här? Ja. Jag väntar med stor del av Limpan sen. Snälla. Om vi bjuder på en öl. Det måste vara naket, annars blir det inte. Nej, du får ju vara Lotta Lundgren. Äter du vad Lotta Lundgren lagar till dig? Liksom? Men nu är det så att vi har ju en gräns här på hur många som är här. Så jag tänker att jag hoppar över till tv-soffan bara för att se vad de tycker där borta.